har vi Lars-Göran Bettinsson! Han går under namnet Larsa också. Så jag hälsar mig på honom som säger Larsa. Då kommer han lägga mörk i det. Direkt importerad från Falkenberg. Mattias Mårtensson på bas! På trummor. Spelar så det är riktigt visslar om det. Helt otroligt! Har vi Leo Larsson! Grimsson på! Svänges på fan. Han är lyft hela bandet och drar ner medelåldern och medelvikt allting. Och han är fantastisk jävla trummis igen. Han har en påtryck för jag. Vi tänkte avsluta kvällen. Men det är låt. De kanske har kommit åt. Det är sista låt för kväll och de inte ropar in oss. Nej, precis. Vi räknar med att vi gör det så att vi spelar sista låten då. Woo!